God morgon allihopa och välkomna till kökets middag. Idag ska jag göra en riktig vardagsräddare. Det är typ som en pyttipanna med ägg, med halloumi, blomkål och en jättegod sås. Eller en yoghurt kan man säga. Den heter Haydari, kommer från Turkiet och den innehåller en massa härlig dill. Och förutom dill så är det, kommer det vara färsk mynta i, vitlök och grön chili. Och sen avrunnen yoghurt. Och vad avrunnen yoghurt är egentligen, det är yoghurt som har fått rinna av ordentligt. Och anledningen till det är att man vill bli av med allt vatten som finns i yoghurten. Så mitt tips är att man tar typ ett kaffefilter, fyller med yoghurt. Och sen låter man den bara rinna av liksom, i själva kaffekokaren. Lätt i 12 timmar, det gör ingenting. Ju tjockare den blir, desto godare blir det. Det blir nästan som en cream cheese. Ska du bara i lite salt. Och det är en väldigt god sås. Den är krämig. Den är fräsch från myntan. Dillen är grym. Och sen kommer chilin och bara... Super. Nu ska jag sätta igång med varmrätten. Och det som är nice med den här rätten är... att den kommer vara stark sen med chilin. Men det är att man kan ta tillvara på grejer som man liksom har gjort dagen innan. Potatisen här, den är färdigkokt. Den kommer jag att steka. Och sen har jag lagt till lite kikärtor, lite lök, lite persilja, lite blomkål och lite halloumi. Men i princip är det här lite som en pyttipanna slash omelett. Alla ingredienser ska i samma panna. De går inte i samtidigt, men efter varandra. Allt ska egentligen få färg och bli typ klart. Så löken, den ska få lite färg, bli genomskinlig. Vitlöken lika så. Potatisen är ju klar, så då kör vi blomkålen först. Kikärtorna är ju också klara. Det är på konserv, så det är bara att köpa en burk. Och halloumin, den går också väldigt fort. Och sist av allt så är det bara äggen. Och då kommer vi röra runt samtidigt. Så att det blir, ja, det ska både bli krämigt och klart, men jag kommer visa exakt hur man gör. Potatisen har fått fin färg. Halloumin ligger i. Och nu ska jag bara knäcka i ägg. Och när jag gör det, då ska jag röra runt hela tiden. Så att det aldrig liksom stelnar. För tricket är att få det krämigt. Men ägget ska ändå bli klart. Maten är klar. Superenkelt. Supergott. Kom ihåg, rensa kylen där hemma och prova det här receptet. Receptet hittar ni på köket.se. Ha en jättebra dag.